kör vi! Vi måste börja med att försöka hitta ett hemligt rum eller något ställe som Yume absolut inte kommer börja leta på. Så idag tävlar jag och Yume om vem som kan bygga det ultimata hemliga gamingrummet. Men det slutar inte där. Vi ska försöka hitta varandras rum. Det ska ju vara ett ställe som inte är lätt att hitta. Okej, jag vet att det ska finnas hemligheter in i de här rummen. Okej. Jag hittar en hemlighet, mina vänner. Okej. Okej. Kan man gå... Oh. Wow! Vänta, vad hände? Vänta, jag ramlade ner. Jag ser inte vad som hände. Okej? Okay. All right. Vart har vi hamnat någonstans? All right. Här nere skulle vi faktiskt kunna bygga våran hemliga gaming setup. Men alltså, knappt jag hittar hit. Och jag hittar absolut inte ut härifrån. Så frågan är om det är för svårt för Yume att hitta det här. What? Vi kan ha vårt hemliga gamingrum här under. Under trappen som går till fängelset. Hon kommer aldrig kolla här. Och enda sättet att komma in här, det är att gå igenom den här hemliga väggen. Vart var den nu? Där, ser ni? Boom! Okej, vi bestämmer oss för det. Här bygger vi vårt gamingrum. Boom, här kan vi sitta och gamea. Ser ni? Vi sitter och gamear på vårt hemliga gamingrum. Det här är så coolt. Men inte lika coolt som min och Yumes alldeles nya Yumetome-pranklåda. För i den här pranklådan finns det en Yumetome-pruttkudde, en ring som kan spruta vatten, läskiga ormar, en spik genom fingret, Yumetome-challenge-kortet som ni kan utmana en kompis på, och en stor fet röd knapp. Ja, sen finns det en massa andra saker som är sprucken skärmprank. Det finns spilld mjölkprank, lite klistermärken, spindlar och grejer. Och allt det här hittar ni självklart på pandai.se. Okej, vad bra. Då vet vi vart vi ska ha vårt gamingrum. Men vi är inte färdiga än, eller hur? Alltså, vart är min mus någonstans? Jag hittade min mus. Så de här, kan man spela på de här? What? Kan vi verkligen gå och spela på dem? Det kan vi. Boom, alley, bang. Och kom ihåg det, mina vänner. Yume håller också på att bygga ett hemligt gamingrum i sitt hus. Och vi ska alltså leta upp det hemliga gamingrummet senare i den här videon. Och Yume ska försöka hitta det här gamingrummet. Det börjar ändå närma sig lite Halloween. Så vi pyntar lite med Halloween-grejer här. Det här ser väl riktigt rackars coolt ut, mina vänner. Jag är så nöjd. Så, då drar vi till Yume. För hon sa att hon ville visa hennes hemliga gamingrum först. Och då tänker jag, då kör vi på det. Man ser att hennes hus långt, långt där borta. Det är rosa och vitt. Okej. Okay. Vi ska dra upp vår hastighet lite högre här. Så det går fortare för oss att köra. Boom. Wow. Alltså, har de gjort om med Brookhaven eller? Jag känner typ inte igen mig. Okej. Okay. Vi ska upp här. Och så vänster. Och bubbly bag. Hey, Yume! Boom! Men Tom, vad gör du? Körde rakt in i min nya fina golfbil. Vad är den här då? Den är inte så fin. Herre! Nej, men... Sluta crusha mina grejer. Alltså, du är så taskig. Jag är inte dugg taskig. Jag är bara... Då ska jag ta din bil och crusha den. Nej, sluta upp nu, Yume. Du, har du byggt klart ditt hemliga gamingrum nu, eller? Jajamän, det har jag. Du kommer aldrig hitta den. Det kommer bli så enkelt. Då börjar jag leta nu. Absolut, gör okay. Det. Vi måste tänka nu, mina vänner. Yume har alltså byggt ett hemligt gamingrum. Och... Det borde vara så att hon försöker gömma det någonstans där man inte ska se. Okej? Okay? Så vi borde leta där man inte brukar leta. Och jag tänkte börja med att leta på toaletten i badrummet. Det är garanterat någon här inne. Okej. Okay. Yume? Du har väl byggt ett gamingrum, va? Ja, det har jag. Du behöver inte komma in här i köket. Där hör du inte hemma. Varför säger du så, Yume? Av ingen speciell anledning. Okej, ska hon hoppa ner i här? Oh, kolla, jag kan komma ner här. Är det någonting här, Yume? Nej, det är det inte. Okej. Okay. Sluta skratta av mig, det är inte så lätt där. Du ska få se sen, Yume, när du ska försöka upptäcka mitt gamingrum. Är du taggad på det, eller? Ja, det är jag. Tommen, det går inte så bra för dig. Du kommer aldrig hitta mitt hemliga gamingrum. Jo, jag kommer hitta... Vänta, vad är det här för någonting? Är det... Hur kommer jag in till det där rummet? Det är väl bara... vänta, det är bara två våningar här ju. What? Okej, jag går in i det här rummet också och kollar. Nej, det var hissen. Där är rummet. Här någonstans borde det vara. Okej, okay. Du får ge en ledtråd. Det är där pirajerna och hajarna lever.
Havet. Havet. Nej, du ska bygga i ditt hus, Jumi, inte ute i havet. Men jag bygger inte i havet. Där pirra... Ah! Jumi och mina vänner. Vart brukar pirajer och hajar leva? Jo, i vatten såklart! Okej, du, vänta. Du har väl inga pirajer nere i vattnet, va? Jag kan inte svara på att jag inte har det. Jumi, det finns inga pirajer i Brookhaven. Okej, vi kollar här. Då ska vi se, kan det vara här under... Wow, vad är det här för någonting? Jumi, du har väldigt mycket alger i din pool. Ja, jag har ju det, jag vet. Är det här ett träd? Vad är det träd här i din pool? Det är spännande, pirajer ska trivas. Ja, jag ser inga pirajer. Enda pirajen jag ser här är du, Jumi. Herre. Okej, vi ska se här. What? Skojar du med mig? Var inte det här världens snyggaste, coolaste, hemligaste setup? Det här var så coolt, Jumi! Ja! What? Du måste visa mig runt här. Alltså, vad har du där i hörnet där du står? Är det sminkhörna, eller? Det här är min lilla sminkhörna. Här kan jag sminka mig. Och där borta har du en pizza. Ja, men jag har lite snacks här. Här har jag liksom lite så här YouTube-grejer, en mobil på stativ. Du har lite pengar också, ser jag. Ja. Det känns säkrare att ha pengarna här än i kassaskåpet. Under vattnet, det är galet. Okej. Okay. Ja, men här kan vi ta det lugnt. Vi kan sitta här. Cool. Jag har min supercoola dator. Titta vad fin den är. Det är okay. Så här vit. Vitt bord alltså. Ja, jättefint, Jumi. Så coolt. Men du, det här var faktiskt väldigt bra. Men jag hittade ändå ganska snabbt, tycker jag. Men är din lättare då? Jag skulle säga att min är mycket svårare faktiskt. Så, du kan hoppa in i min bil. Hoppa in i min bil! Vad är det där för ful motorcykel? Han knuffar ner den här. För... motorcykel! Oh, boom! Bye bye! Hej då motorcykeln! Hallå! Ouch! Där fick du, Tom. Okej. Hoppa in. Eller du kan... gör som du vill, Jumi. Nu ska vi åka till mitt ställe i alla fall. Och vet du? Om du ska in i mitt nya hus, då måste du byta om till väldigt speciella kläder. Varför måste jag göra det för? Jo, för du måste passa in för att du, Jumi, du ska bli en fånge, Jumi! Alltså, varför ska jag bli det för? Jo, för att du har inte skött dig. Så in nu, fort. In genom ingången där borta, okej? Okay. Alltså Tom, du är så himla knasig. Näpp. Och så går du där till vänster och så in här. Det börjar kännas seriöst det här då. Ja, men det är klart det är seriöst, okej? Okay? Och in här. Perfekt. Okej. Okay. Nej men gud, det är verkligen ett riktigt fängelse här. Det är klart det är ett riktigt fängelse. Och nu, Jumi. Ja. Du får 20 sekunder på dig att hitta mitt hemliga gamingrum. Om du inte gör det så åker du rakt in i finkan. Nej men nej, det vill jag ju inte göra. Jo! Du måste! Hör du det? Men det är ju så stort här. 5, 4. 3. Toaletten, nej. 2. Tommy, jag vill inte det här längre. 0! Det kommer inte gå. Jumi! Du lyckades inte. Och du kommer nu åka rakt in i finkan. Men så. Det här är ju så taskigt. In här nu. Du har inte gjort någonting. In här. Nu ska jag in här. Så låser vi här för evigt. Och nu kan du väl sitta där. Och försöka klura ut på hur du kanske kan komma ut. Men hallå, jag har ju inte gjort någonting, Tom. Jo, du hittade inte mitt hemliga gamingrum och då hamnar man i fängelset. Men Jumi, om du använder hjärnan lite grann så kanske du kan komma på en sak som kan få dig att komma ut därifrån. Okej. Kan det vara något speciellt med den här cellen kanske? Om man klättrar upp här kanske. Och så kanske man... Nej, man kan inte komma igenom taket. Vad kan det mer vara? Toaletten kanske? Vänta! Jag tror jag minns han har hittat ett litet hemligt gömställe. Nämen, Jumi! Och det här är gott. Hur kommer du hit direkt, Tome? Jag har varit nyfiken nu, Jumi, okej? Det här var fel. Som du kanske förstår nu så är det här rätt väg till eventuellt mitt hemliga gamingrum. Det börjar bli mörkt här, vi behöver en ficklampa. Ja, jag kan lysa upp här åt dig. Okej, jag följer bara efter dig. Jag vet inte riktigt. Det här är ju som en labyrint. Yes. Jag har ingen aning om jag går rätt eller inte. Okej, det här var inte rätt väg. Åh, Tom! Vadå?
alltså jag hittar inte. Nej, jag vet. Går bara i cirklar hela tiden. Ska jag vara helt ärlig, Jubi, så vet inte jag heller riktigt hur man hittar ut därifrån. Åh, vilken väg ska man ta? Okej. Vänta. Tycker jag känner... Hittar du någonting, Jubi? Nej, det var bara falskt alarm. Okej. Det var nog inte rätt väg ändå. Men vänta! En grön vägg. Det här måste betyda friheten. Nej, det betyder inte direkt friheten, Jimmy, men det betyder välkommen till Thomas alldeles egna gamingrum! Det här är ju så coolt. Vadå, det är väldigt friskt här ute, måste jag säga det. Ja, det blir lite väl kyligt på vintern. Så skulle du vilja se en annan video med mig och Jimmy, så tryck här på skärmen nu. Ha det så bra och kiggelishow!